Avsnitt 258 på Sparpodden, ja. med mig Alexander Gustafsson och Jocke Bornold. Bra, lågmält, ja. ledande, Faktiskt. Du tog ner liksom. Ja. Och... Tyngden. S äh, verkligen, satte någon form av, uh... det här kommer bli bra. Nu kommer jag leverera visdom. Stans, lugnt, sansat. Ja. Lite landsfader. Lite lans... <laughs> oj, oj, oj. oj. <laughs> Absolut. Nej, uh... kanske inte. Det behövs. Kanske inte. Det behövs sådana lugna saker i sådana här tider där det blåser kraftigt på börsen? Ja, faktiskt. Så är det kanske. Vad, vad ska man tro då? Det faller tungt och folk får panik. Är det nu kraschen kommer? Nej, men man kan ju se... Faller tungt, det är såhär. Nej, jag vet, det gör ju inte det. Men ja. det är ju det rubriken, säger. Man väl, ja. Har det Var det endast... 8% oktober kanske? Ja, det beror lite på. Nu när vi spelar in det här onsdag morgon så har ja. det ju stigit lite igår och det stiger förmodligen fortfarande. Ja. Men förra veckan så var det kanske 6% det föll. Ja, det gick ner ganska kraftigt. Ja. Och det gick ner kraftigt två dagar i rad. Men det var inga stora fall. Det var ju inte så här. oj, nu skakar hela systemet till. Nej. Det var det ju inte. Men det kändes som det rent... När media plockade upp det mm. så blev det nästan så. Eh, och Det kan man ju kolla, om man vill lova sig med sånt, om man kollar VIX-index, grafen över VIX-index, och eh, Joakim Bornolds mediaexponering så är den exakt lika. Vi gjorde en sån. Jag ska se hur okay. jag kan lägga ut det, det var ganska kul. Eh, men det blir så hysteriskt nästan. Ja. Eh, och, det var, och det var en gång stor spike. Det var också en stor spike i min medieexponering. och alla andra som pratar ekonomi. Eh, men det kanske visar ändå att det är ett ganska nervöst inför att det kanske ska komma ett fall. Det är väl det man ska tolka det som. Eller så tolkar jag det. för. Att ja. Det finns en oro i marknaden hos oss investerare, både professionella investerare men även oss privatpersoner. Att eh, Åh, snart kommer det här fallet. När ska det börja gå ner? Och då blir såna här... Som, ja. Wall kanske var ner 2% två dagar i rad så tror man att det stora självan. Men det är nog mer för att man förväntar sig att den ska komma än att det faktiskt hände. Folk är verkligen på spänn. Mm. Det var ju samma sak i februari när det började ja. falla lite. trodde man ju också att nu är jordens undergång nära. Mm. Uh, så Det är klart att det finns en hög förväntan att en större korrektion ska ske. Alla pratar om det hela tiden. Mm. Så fort när det är en liten, liten antydan om det då är det liksom första man tänker. Ja. Det där är lite eh, konstigt, tycker jag. Mm. Eh, det finns ju ingenting som säger att det måste komma en stor korrektion. Det känns mm. kanske nej. naturligt för att vi har haft en lång uppgång och jada, jada, jada. Men eh, nej, det finns ju ingenting som säger att det måste. Sen är det klart, så här, nu har vi kört ränteläget ner i botten och stödköpt för enorma miljarder dollar. Mm. Eh, de där pengarna ska rullas tillbaka och det kan ju bli lite stökigt. Men det måste ju inte betyda undergång. Nej, jag vet. Det, men det, men det är där kortet ligger på bordet är, eh, man greppar efter det hela tiden. Finans... Eh, 2008, finanskrisen satte sina spår ja. eh, i oss alla tror jag. Ja. Eh, men visst, man ska inte förvänta sig att börsen sjunker eh, 50 procent. Eh, vart åttonde år. Det ska man inte. Nej, och, och när det sjunker, ja, men då går det ganska fort. Mm. Och nu får man lite smakprov på det. Jag skulle säga, så här, ta vara på de här tillfällena och lär känna dig själv. Får du nu total panik, känner du att ja, men vad fan, det här var inte alls bekvämt, Nej. Då, då kanske man ska plocka ner lite aktieexponering eller börja jobba lite mer aktiefonder så att man liksom har ett, en tryggare portfölj. Mm. För det är klart, börjar det påverka en emotionellt, då, då, liksom, då kommer ja, att det jag bli jag ganska det. Också, märkte Det blev lite mitt råd i, i de här dagarna också, att äh, men sitt inte still i båten utan gör någonting åt det. Mm. Nu är det bara en liten nedgång. Om du redan nu känner att du får inte hjärtat och behöver sätta det ner, då, då är det ju dags att dra ner på aktierisken. Ja. Eh, sen vet inte jag, och ingen vet ju om det nu kommer ett fall eller om det fortsätter uppåt ett par år till. Ingen aning, men eh, du har nog för mycket risk om en sån liten eh, korrigering i marknaden får dig att eh, sova dåligt. Ja. Så då är det väl läge att, att dra ner lite på aktierisken. Tål Det är... Tåla upprepas. Ingen, ingen skam i det. Nej, det är det verkligen inte. För de kanske visaste på det här med börs och investeringar säger väldigt ofta, jag vet inte vilka jag refererar till, men <laughs> det jag tänkte säga var... Men det visar i de alla fall, de Det är skillnad från oss övriga. <laughs> ja, de brukar ju ofta säga eh, minimera riskerna. Hellre en missad avkastning än att du tar en för stor risk och får en stor förlust. Det är med, det är liksom alla vill hela tiden ha avkastning nu. Men ha, acceptera gärna lite mindre avkastning så kommer det vara lugnare när det blir negativ utveckling. Och förmodligen kommer ditt fall inte bli lika djupt. Nej, jag, vet om det, har... absolut, jag håller med dig. Men, men någonstans handlar det också om att man alltid, det är alltid är bättre att ta beslut som är förnuftiga än byggda ja. på känsla. Ja. Och speciellt om det är skräck. Det är en dålig känsla att gå efter, men det är oftast det man gör. Eh, och Det är bättre att hantera sin portfölj, ha rätt risk eh, när du in, kommer in i, i fallet, än att försöka hantera under fallet. Det är där du tappar pengar oftast. Ja. Och Det där är svårt, men, men det är en... en bra idé att försöka se på det i alla fall. Och tyvärr så märker man väl så, i alla fall hos våra kunder, att det blir väldigt hög aktivitet. En del gör det därför att de passar på, men många tror jag också liksom gör det lite i sådär halvpanikkänslan panikkänslan sådana dagar, för det blir väldigt hög aktivitet, både på aktier och fonder. Men hur gör du? För du säger att du investerar med hjärtat. Nej, jag gör Jag, jag, jag är ju sån här som att ja, jag äger jag hundra Volvoaktier så gör jag det även det, det är, det är liksom i... andelen bolagen, ah, okay. bolagen. Jag bryr mig inte så mycket om det. Nej. faktiskt. Nej, jag gör ingenting. Jag är ju världens råkigaste på det. Och Sen är det ju så, kollar man fonder. Nej, Jag ligger ju 100 procent aktier. Jag försöker ju göra det. Ja. Och har gjort det under ett par kriser. Så att, så att det, det, jag är van. Du, du har frusit fast <laughs> i båten. Ja, jag har frusit fast. Jag har ja. verkligen bestämt mig för att prova den strategin. Ja. Så får vi se hur det blir. Det, liksom, det kommer inte in så mycket nytt heller, utan det är bara helt pang, bom, still. Eh, nej, det gör det ju inte. Det, ja. det matas in sparande hela tiden. Ah, okay. men, det går ju men då är i pensionskonton och sånt? Ja, men det går in i aktier. Ja. Det gör det. Så det, jag bygger inte upp någon buffert. Och det skulle man ju kunna göra. Det är en strategi man skulle kunna ha. är ju att man eh, har det investerat som man har. Allt nytt bygger man upp en buffert och sen trycker man in det i perioder när det är kaos på börsen. Mm. Det är en del som kör det. Eh, bland annat kan man göra det i sin aktieportfölj om man vill. Så kan man ju faktiskt spara eh, och inte återinvestera direkt. Utan spara upp en buffert av utdelningarna. Mm. Och sen använda dem när det skakar till. Jag vet inte om den är lönsam. Men ja, det är haken är ju att det kan ju pågå en väldigt, väldigt lång uppgång Absolut. innan det kommer den där korrektionen. Yes. Men jag menar, för man ser inte så mycket på ditt Sharewill-konto att det Nej. köps heller. Utan... Nej, det är det ju inte. Det, är det, ju inte. Utan det mesta går ja. ju rakt in i... Båten har kört fast på mark. In i fonder. Ja. Jag, jag hoppade lite faktiskt mm. i kul. börsrean. Ja, vad roligt. Det är kul att se det lite på det där sättet. Folk tycker att det är alltid är eh, lite konstigt. Men eh, det är ett kul mm. synsätt när det går ner. Mm. Tänk att det blir det istället. Det blir ja, lite billigare. Faktiskt. kan man köpa på sig. Ja, får man, får man fler aktier. Ja, får man fler aktier. För vissa har ju tagit ganska mycket stryk. Volvo ja. 15 procent tror jag. Det är en del i min portfölj. Aj mm. då. <laughs> ja, sånt här blåser över. Nu, nu kanske det blir så att det lugnar sig lite ett eh, tag. Men en bedömning jag har i alla fall, det är att det kommer att fortsätta vara lite så här svajigt. Det, det ligger i luften nu. Det ligger nära till hands Och spela det där kortet. Nu kommer krisen. Så att eh, man bör vara beredd på det och det vi bör ha lärt oss nu efter både de här två veckorna och i februari. Att liksom Förbered dig. Sälj av om du har för mycket risk. Eller bestäm dig. Jag sitter still i båten. Ja. Se till att ha... Agera en, rationellt. Ja, det är det vi inte gör. Det är det som är det svåra. Att se ja. till att göra det. Se till att bygga under din underbyggen kunskap som gör att du kan hålla din strategi. Ja. Börskaos? Ja. Det är lite kul ändå. Det är lite, kul. <laughs> ja. Nej, men det är lite kul. Det är svettigt, men det. Det... det är lite roligt. Ja. Vi får se om det blir en krasch eller inte. Det är lätt att man tror att det är en krasch, men en krasch är inte riktigt 6 ner. Det ska betydligt mycket mer och då kommer det att bli ännu svettigare. Nu kommer vi in i rapportperiod och den har ju redan startat kan vi säga, med ett gäng vinstvarningar. kan man väl säga. Vilket har gjort det som en riktigt intressant start. Men det kommer ju vara en bra rapportperiod. Kurserna har ju gått ner ganska mycket nu så att det finns ju goda förutsättningar för att Absolut. överleverera lite och slå ja, förväntningarna. Det. Ja men det gör det, helt klart. Men det är väl typ imorgon och framåt som de flesta bolagen. H&M mm. yes. kom ju in galet starkt för två veckor sedan, tre kanske till och med nu. Eller gjorde det det? Det var bara reaktionen på börsen. På ja början. den blev väldigt stark. Det var inte så mycket starkare. Försäljningen ökade, men oh. vinsten föll lite. Eller ökade försäljningen egentligen? Ja, siffermässigt gjorde det det, men hur <laughs> ja. menar du nu? Filosofiskt? Kan <laughs> eh, man... <laughs> nej, men om man drar bort eh, valuta. Ah, okay, du och så. Och så du? drar man bort ja. hur mycket man har vuxit butiksmässigt. Ja. Så blir det så här ingenting kvar. Ja, ah, okej. Okay. Så... Det var trolleri med siffror. Det var ett siffertrolleri. Ja, sånt händer emellanåt. Ja. Det behöver man ha lite med sig när det är utländsk försäljning, att valutan mm. kan ju påverka. Ja. Jag tror att om man drog bort valuta, det var 4 sökning okay. Man hade också vuxit butiksnätet med 4 procent. Ja. Något sånt. Vilket är då köpt tillväxt. Ja, ja. ja men det är, Vi får se helt enkelt hur rapporterna spelar ut sig. Men mm. det känns som att vi går in med ganska goda förutsättningar i rapportperioden. Trots Volvo, Getinge ja. och NCC bland annat. Som ja. kommer riktigt sura. Bankerna ska bli intressanta efter hela Danske. Mm. Och nu viskas det om att Nordea... Att det smittar, ja. ja. Det bör ju inte påverka resultatet så mycket, tänker jag. Men det kan ju påverka kursen. Ja, och då är den här rädslan för amerikanska böter. Som... Ja. Och det var faktiskt en fråga som jag fick idag till podden. Kan jag ta den? Absolut. Som en bra övergång. Ska jag bara leta upp den då? ska se... Jo, det är en kille som heter Chef Hansson. Oj, Kan han vara chef eller chef? Han <laughs> det... kan också vara en kock. Låt det eh, sagt. Låt, låt ja. sagt. Han funderar över varför amerikanska myndigheter har rätt att bötfälla banker vars medlemmar fastnar i eh, penningtvätt med dollar. Finns det någon motsvarande från Europa som kontrollerar USAs banker? Oj! Ja. Ja, ja, Den är ju faktiskt en högst relevant fråga. Mm. USA sitter där på sin tron och uh, styr och ställer ganska mycket och hävdar att de äger dollarn och därmed kan göra lite vad de vill med den, känns det Ja, det är ju så. så. Det här är ju lite skumt. Men om, jag tror många funderar på det. Varför ska USA bötfälla mm. Danske Bank för att de har drivit en verksamhet i Estland som har tvättat pengar åt ryssar? Kopplingen är inte solklar, Nej. att USA har någon jurisdiction att gå in där och... Ja, vi är världspolis, och därför dömer vi dig här nu eh, till eh, 10 miljarder, 100 miljarder, vad det nu blir i böter. Utan det är ju, det är ju någon slags utpressarverksamhet mm. eh, som USA driver. Eh, klassisk eh, utpressning där man helt enkelt säger att ja, vi bötfäller dig för att vi kan. Ha. Och Då försöker vi hitta ett spår. Ja, du har gjort transaktionerna i dollar. Ja, I princip väldigt mycket av transaktionerna i, i världsekonomin är i dollar. Och då säger man, därför har vi en, en åsikt och då bötfäller vi dig. Behöver man betala de här? Då? Nej, det behöver du inte. Ett danskt bolag behöver inte betala de här böterna i USA. Problemet är ju att om du inte gör det, då får du inte driva någon verksamhet i USA. Eh, det kan bli så att amerikanska bolag inte får eh, göra affärer med dig. Eh, och I värsta fall så kan man ju säga att du inte får eh, ta del i det amerikanska finanssystemet. Mm. Det var ju som hände den här, om den var lettisk bank eller litauisk bank som hette typ ABLV eller någonting. Mm, eller litauisk? Litauisk ja. bank. Eh, där man helt enkelt bara stängde ute dem. Mm. Och den banken är i likvidation idag. Den, den kunde inte driva sin verksamhet vidare. Så det är ju inte så att man egentligen har någon eh, legal rätt på det sättet utan den legala rätten är ju för att man är så stor marknad i sig, så att om du utesluts ur den så blir det ett för hårt straff och därför väljer alla att betala. Oavsett om det är en, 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 nu en dansk bank så kommer de betala eller om det är Telia i Sverige. Ja. Till exempel. Ja, men det är ju ett politiskt spel. USA hävdar att de vill stärka förtroendet för sin dollar eller mm. vad det nu än må vara. Men det är mycket pengar det här. Också. Men motsvarigheten är ju EU. De gör ju liknande typer av politiska ingrepp. Nu vill man bötfälla Google, Just det. Facebook, det lite Apple. För att de har gjort vissa saker inom EU-området som de tycker inte är helt fine. Så att det blir ju väldigt mycket politiska motreaktioner, ja. EU USA, mot varandra. Men eh, nej, vi har ingen motsvarande nej. del i Europa där vi letar upp bolag som inte sköter sig och straffar dem. Det är inte riktigt EUs eh, mål. Nej. Även Sverige man, hade kunnat göra det, men... om? Ja, ja, nej, Men då, får du, inte, då får, du inte får, allt, får du inte handla i kronor. Nej, <laughs> nej det skiter Morgan Stanley förstås. Ja. Så är det. <laughs> då säger de, nej, då gör vi inte det. Och då säger Nej förresten, kom tillbaka. <laughs> vi <laughs> är så beroende av dem. Ja. Men, men, eh, men det är en intressant fråga. Kanske mer en politisk fråga nästan. Ska mm. det vara så? Ska man acceptera det? Ja, det är svårt att göra någonting åt det. Um, och, um, ja, grundproblemet är fortfarande, de har tvättat pengar. Så ja, det är det, det är också. Det är ett, det är ett fel absolut, i sig. Eh, men vad, vad har USA med att göra? Ja. Eh, kan inte vi lösa det på egen hand? Kan man tycka, men eh, ja. Det är ett stort politiskt spel, hela den här eh, globala. Så är, globala, är det. Och det vi för jorden. Vem vet, det kanske behövs eh, göra att folk skärper sig. Men då kan man fråga, varför sköter inte EU det här? Varför har inte EU bötfällt? Eh, och det pågår ju säkert, eh, men det kommer inte bli den typ av belopp. Liksom. Det är därför aktiemarknaden inte så rädd för det. Det är en, bra, en högst relevant fråga. Vi, ja. vi kommer väl fortsätta se sånt. Uh, det blir ju de här motreaktionerna. Alla de stora ekonomierna vill ju behålla maktinflytande oh. av naturlig skäl. Och det här är ett sätt att stärka deras inhemska förtroende, inhemska ekonomi. Tyvärr, men det är den världen vi lever i. Så är det. Men det är bara för att förhålla sig till det. Oh. Uh, bra fråga. Du, eh, jag tänkte vi ska hoppa in på lite fler frågor. Det är väl lika mm. bra när vi ändå kommit igång. Eh, har fått in en från Sogar på Sherwill. Tjena, en fundering som ni kanske kan ta upp i podden med anknytning till Aftonbladets stora artikel idag om att inom tio år kan vara för sent att vända klimatutvecklingen och klimatkaos därmed är nära. Vet inte vilken dag den här artikeln publicerades men det är i alla fall en pågående debatt. Klimateffekten. Om man vill hedga för klimathotet eller till och med gå lång i positionen att vi människor inte kommer att reda upp detta i tid och att klimatkatastrofen inom en överskådlig framtid kommer att vara ett fullbordat faktum. Finns det då eller, ja, spetsiga investeringar som gör att man kan kapitalisera på den här typen av position? Etiskt? Nej, kanske inte, men pengar är pengar. Smileys. Alltså, se, finns det några möjligheter att långsiktigt tjäna pengar på att klimatet blir sämre? Eh, ja, etiskt? Nej, det här är det ju verkligen inte. Eh, det här är nog kanske en reaktion på något tidigare avsnitt när vi pratade lite cannabisaktier. Mm. Men så här, det finns ju en pågående klimatutveckling eh, som är oroande och det pågår naturkatastrofer. Det här är lite, den är lite knivig. Det finns inget ja. supertydligt sätt Aj. att tjäna pengar på att det går dåligt för andra. Jag, jag vet inte ens om jag hade tillåtit att mm. det hade varit riktigt så enkelt. Men det är klart att eh, nej, det är otroligt svårt att beräkna risken till exempel i klimatförändringarna. Ja. Eh, ur ett ekonomiskt perspektiv. Eh, det, är, det är ju jättesvårt. Eh, och då är det också svårt att veta vem som kommer tjäna pengar på det här och inte att det förändras. Det är klart det kommer finnas de som gör det. Ja, och är det här liksom slutet för mänskligheten då? Inom tio år? Ja, är det då, det ja, du spelar är det ingen, roll, det är ingen roll hur mycket då. pengar du tjänar. Nej. Äh, men det tror jag ju inte. Då ska över... man ju spendera så mycket pengar som möjligt just nu. Ja, men, men där är vi inte. <laughs> jag tror inte det här är undergången. Men däremot, så här, om det nu pågår nat naturkatastrofer, för det gör mm. det ju. Hur kan man kapitalisera på det? Ja, det är ju liksom reparatörer, äh, byggbolag, i de här utsatta områden. Mm. Underleverantörer till försäkringsbolag. Till exempel konsulter som... Ja, ja. Typ de som utreder skadebegäran ja. och sånt. Ja. Försäkringsbolagen kommer ju påverka negativt på att en kris utlöser sig, för de måste ersätta. Om det nu finns en försäkring för det. Man skulle kunna tänka sig alla som hittar alternativa lösningar här. Kommer det upp nya tekniker? Eh, ja. Ska de börja användas? Ska vi binda upp CO2 under jord? Det var ju någonting som ABB, tror jag, drev väldigt hårt men som, ah, okay. men, eh, under en lång period men, och forskade kring det. hade massa förslag. Sen bara stängde man ner det för att eh, eh, tyskarna sa att det kommer aldrig hända. Men, men det fanns en tanke att man skulle gräva ner i jorden CO2. Kommer till gång igen? Ja. Jag vet inte. Det är med ABB jag bara flög upp i mitt huvud nu. Rymdskepp som funkar Mars? Nej, Nej, men någonstans, ja. liksom, ny Nej, men teknik fattar. som löser problemet ja. så kommer det finnas en enorm vilja att investera i det. Där kanske man kan vara med. Men då är väl just problemet att det finns väldigt mycket pengar som kommer allokeras dit. Och då är för om man kommer att tjäna pengar där. Jag vet inte. Men... men, men Säga, det, är de, det är väl de som hittar lösningar på den här problematiken. Där borde man ju ja. kunna hitta avkastning. Men vem som gör det, hur? Det är svårt ju. Det är jättesvårt. Det är teknikskiften, det är svårt att tjäna pengar. Ja. Det gäller att ligga rätt då. Mm. Jag skulle säga att det här är nog en svår... Ett svårt fenomen att försöka kapitalisera på. Däremot kan man ju kapitalisera på motsatsen. Alltså att naturkatastrofer inte Just det. inträffar. Mm. Det var ju ganska populärt för några år sedan. Det började ju dyka upp de här cat-bonds. Just det. På det finns ett en svenskt fondbolag som har en fond också. Det gör det nog mycket väl. Mm. Men cat-bonds, engelska för Catastrophical bonds. Och Det är egentligen bara... Så har jag rätt nu? Du kollar på mig som en... Nej då. <laughs> uh, jag bara flög iväg i tanken. Katastrofbonder. <här> <här> Nej, katastrofobligationer. Det här ja. är egentligen då en, ett lån där du då tar en risk. Om en naturkatastrof inträffar, ja då får du inte tillbaka hela eller delar av beloppet du lånat ut. Om naturkatastrofen inte inträffar, ja då får du behålla det. Yeah. Så då kan man ju alltså tjäna pengar på att naturkatastrofer inte inträffar. Yeah. Jag tror att... Varför det blev det så populärt för några år sedan? För att någon av AP-fonderna okay. började skjuta in lite pengar i sådana här. Just det. Och det här är ju snarare för ett gott syfte då. Pengarna ja. används Men där, ju... I alla marknader borde man kunna ta en motsatt position. Det kan man säkert. Gå i... kort i de här? Ja, det borde man kunna göra. Den är nog inte superenkelt för en privatperson. Nej, det är det det är, nog inte. Nej, det är det nog inte. Men uh, man borde nog kunna. Nej, chef Hansson. Jag vet ja. inte. Nej, det var inte han. Där var det var Zogar. Uh, vem vet? Uh, faktiskt, jag har ingen aning om hur uh, djup Nej, man skulle ju kunna ta en bett. då. Ett bett skulle ju kunna vara att ja. jag tror stenhårt på att det här tvingar oss att tillbaka till att investera i kärnkraft ser medeltiden. Ja. Och därför så ska man kolla på rustningstillverkare. Just det. Och då kommer vi osökt in på gycklare. Och då, då är det gycklare man ska satsa på. Nej, förlåt. Nej, men det är kanske är sådana bett man ska ta. Ah, men Vänta här nu. Kanske kärnkraften gör en comeback. Stutsvik liksom. Ja, just det. Sånt. Det är en klurig sak att tjäna pengar det är kul, på. Men ganska roligt att fundera på. Äh, ja, inte obehagligt. Inte för de som är drabbade givetvis. Nej, förlåt. Det var inte alls kul. Nej, men man, så här, faktiskt, man kan ju kolla på, det har ju lite. Men det är ett här, spännande tema att, att fundera på. Jag tycker det. Oavsett måste man förhålla sig till det, att vi har en miljöförändring. De som kanske är största vinnarna är som sagt teknikutvecklarna som löser det här. Mm. För, Fan, Jag tror att mänskligheten löser det. Jag är optimist. Uh, du, du är inte lika optimist <laughs> Jo, men det är klart mänskligheten gör ja. det. Men du, fan vi måste prata lite tjänstepension också. Ja, du det var ju min egen in. fråga. Din egna fråga. Ja. Du ville skjuta in. Tjänstepension? Ja, men det, var, det var så här, jag läste mm. eh, Emma Persson som har varit gäst här, jobbade på SBAB förut. varit med i podden ett par gånger. Tror jag. Eh, hon skrev en debattartikel i Svenskan I eh, häromdagen. Och, och, ja men det handlade om jämlikhet och det handlade om hur man fördelar inkomster. och Om någon jobbar deltid och kompensera för det. Och, och vi, och då, då slog det mig, att, vi har pratat om det i podden ibland, att man kan kompensera PPM. Ju. Ja. Eh, att man kan eh, skicka över helt enkelt PPM-pensionsrätter. Eh, pengar eh, PPM -pensionsrätter. Alltså den allmänna pensionen, den här lilla delen. Just det. Den heter ju premiepensionen numera. Ja. Eh, men det finns en grej också kring tjänstepension som man kan fundera på. Mm. Och, och Det här har egentligen att göra om man skiljer sig. Ja. faktiskt. Och, och Det är ju att tjänstepensionen i normalfallet ingår ju inte som ett gift och rättsgods. Nej, väljer... Den är ju för en enskilde individen. Ja, men man kan göra det till det. Mm. Så Man kan eh, faktiskt, eh, i, i många gånger i alla fall, ändra det så att det blir gift och rättsgods. och därmed ska det räknas in i och Det är också någon slags kompensation. Det är ett sätt, om man vill använda det för att jämna ut mm. eh, och kompensera för eh, till exempel någon som har eh, Vart föräldraledig varit längre. föräldraledig, kanske tagit större ansvar hemma, jobbat deltid. Eh, så kan man göra det. Och jag gjorde det faktiskt, på en av mina egna tjänstepensioner. Ah. Eh, inte för att... Eh, det bara kändes bra att göra det. Ja. Och lite och jobbigt. Det är ganska mycket men... pengar och det blir ganska mycket pengar. Men jag tror det är bra. Har du en anledning att inte skilja dig? Ja, om inte annat. Det, ja. blir det blir för dyrt. Det blir för dyrt. Och det är väl rimligt då? Liksom. Jag kunde känna att ah, ja. det, det är rimligt. Det kan ju lika gärna vara så att rika tröttnar på att leva med en sparekonom som bara pratar pengar 24-7. Ja. Kanske inte är så jättekul, hon har gjort det i 20 år. Hon kanske tröttnar, hittar en ung... Eh... Ja, jag får en timme i veckan och jag ja. känner liksom lite ja. annat. Nej, men det är inte nej, så jag att jag ska... går i de, de tankarna. Jag bara kände att nej, men det blir en utjämning som faktiskt ja. inte är så dum. Så jag gjorde det faktiskt. Men oavsett och, det är bra äh... att känna till att det finns verktyg för mm. båda parter, både den som tjänar mer och den som tjänar mindre. Ja. Se till att för diskussionen hemma. Och Det för... kan ju vara en annan... Det kan ju vara så att man inte vill också. Ja. Då ska man vara med på det här att flyttar du din tjänstepension så kan det innebära att det blir skots det bör du ha koll på om du flyttar din tjänstepension. Så, på vilket så sätt skulle den bli det? Det är för att bli så att det är du som äger tjänstepensionen och ja. då är den eh, en del av giftorättskortet. Ah, Annars är det din arbetsgivare som har. Eh, ah. Så den kopplingen är viktig att och hålla lite koll på Ja, faktiskt. Eh, för det kan ju vara så att du inte vill dela med dig av de pengarna också. Ja men så är det. Men där har vi ju verktygen. Alltså den... Stora allmänna pensionen, den kan du inte göra så mycket med. Den Nej. är högst privat. Men ja. premiepensionen, den kan man ju faktiskt skicka över till sin partner. Just det. Uh, och då är det ju på din inkomst 2,5% per år som sätts in. Men den kan ja. skjutas över till partner. Men giftorättsgods då för tjänstepensionen. Också ett verktyg för att jämna ut det. Ja. Privat pension, det har vi sagt redan tidigare att det bör man nästan skippa idag. Utan spara hellre privat på ett vanligt konto. ISK, ja. då blir det ju Eh, naturligt. Just det. En del av eh, eh, liksom det gemensamma bo bodelningen, om det nu blir ja. Just det. En. skilsmässa. En gemensam bodelning? Ja. Det är svårt att göra den själv? Det eller? är ju faktiskt det faktiskt. <laughs> <laughs> det, det är det. Helt korrekt. Ja. Jag tänkte varför vi skulle prata om det, för vi har fått en fråga också gällande pension. Mm. Eh, vi kan avsluta med den. Hedgren 87 på Sharewill. Eh, Tror för... du han är född 87 eller är 87 år gammal? Eh, oh. Jag vågar faktiskt inte säga om det. Eller bara gillar och och så Varför kan? tror du att det är en han? Nej, kan vara en hon. Det kan ju faktiskt vara en hon, ditt efternamn. Hen. Hen, låter vi ha sagt. <laughs> Oavsett, det var inte där vi skulle landa Jocke. Självvållat. Först och främst, tacka för en väldigt bra podd. Och väldigt tydlig och bra nivå för mig som är ganska ny på detta. Då tror jag inte att hen är 87 år gammal. Ah. <laughs> ah, okay då. Ja, det Okej, okay. han jobbar rätt mycket. så att... Nej, vi Kör bara. Ja. Kör bara. <laughs> nu till min fråga. På, mina, på mitt arbete så har vi en möjlighet att varje år välja att göra en extra avsättning till pensionen på de timmar vi har jobbat in under ett år. Arbetstidsförkortning eller komptid som sparas varje månad. Så max får det bli 200 timmar om året. Nu kommer jag nog inte komma upp i 200 timmar detta året, men kanske nästa. Jag fyller 31 år, där har vi svaret. Uh, jag fyller 31 år och har ganska långt kvar till pensionen men vill ändå göra mitt bästa för att kunna leva på mitt sparande. Är det då bäst att sätta av dessa timmar till pensionen eller ta ut dem själv och investera i aktiefonder? Det här tycker jag är ganska intressant. Vi får ofta den frågan också. Mm. För vi pratar mycket pension och det är viktigt att avsätta till pensionen. Ja. Men jag vill också belysa att det finns inte alltid ett eget syfte att stoppa in i pensionen. Ofta kan det ju vara lite högre skattesatser. Pengarna beskattas under tiden och när du plockar ut dem ur pensionen. Ja, då betraktas det ju som inkomst. Så du betalar löneskatt igen. Kan du få in dem på ett ISK idag och låta dem förräntas. Ja, men då har du ju dina pengar. Du kan mm. göra vad du vill med dem och du kan skattefritt plocka mm. ut dem. Så att, jag skulle inte säga att det är en självklarhet att skjuta in dem i pensionen. Ja, det beror på hur mycket skatt han betalar. Det beror, exakt. Också. Har du redan nu en väldigt hög lön, mm. du kommer upp i den här gränsen 44 43 000 om månaden, så du betalar mer skatt, då är den ju jätterimlig att stoppa in i pension. Då tjänar du på det skattemässigt. Absolut. kan ju vara också så att man 31 Kanske behöver spara till något annat. Det beror ju väldigt mycket på den privatekonomiska ja. situationen. Man kanske behöver bygga upp en större buffert. Vem vet vad som kommer i framtiden ja. med barn och dylikt? Man har ingen aning. Då kan det vara segt att ha sparat för mycket pengar i pensionen eftersom var med låsta. Ja. Men däremot, Så jag har ju gjort det. Jag har ju gjort extra avsättningar i min tjänstepension genom åren, så jag har ju faktiskt valt att göra det. Ja. Varför då? Därför att det är en har en svag moral. och eh, <laughs> nej ja men lite så, det är, det är just för att pengarna är låsta där. Liksom. Ja. Jag, jag, vet, jag tycker det är tryggt att jag vet att jag har pensionen säkrad. Det har ingenting med moral att göra. Utan jag tycker den är högst relevant också. Känner du på det nu att ah, fan, då kanske man tummar lite, plockar dem för tidigt in i pensionen, då ja. där de är låsta. Ja. Då vet du att de låsta. Det att skapar att... en frihet. Eh, åt mig, eh, ja. faktiskt. Ibland kan man tycka att man låser in pengarna och skapar ju ingen frihet. Men det gör det, för jag vet ju ja liksom att aj, pensionen är tryggad. Då, då, kan jag, då kan jag ta mer risk i mitt liv mm. nu. För jag vet att det, det, du har en stor kapitalbegränsning. Jag har det säkrat. där. Eh. Jag, jag, jag känner tvärtom. Jag ah, tycker jag att det är en frihet att plocka ut dem, ja. har de skattesäkrade, tillgängliga. Jag kan göra vad jag vill med dem. Mm. Eh, och jag kan flytta dem från mitt ISK. om jag... Liksom vill göra någonting annat med dem. Men det kräver disciplinen. Kräver disciplinen. Det, det är jag har sagt. Och framförallt så. Ja, det kommer tillbaka på det vi inledde med. Att börskaos nu. Det är liksom, de pengarna kan ju gå förlorade om du har för hög risk. Om du är lite för aktiv med dem. Mm. Det finns sådana saker att ta i betänkande också. Ja, för man kan vara för aktiv på börsen. Mm. Det är definitivt ett faktum. Så att det beror väldigt, väldigt mycket på att rannsaka sig själv. Hur liksom förhåller jag mig till pengar? Är det lätt så att det liksom faller mellan fingrarna? Det är svårt att få kronor över mot slutet på månaden in i pensionen. Lås dem. Kasta bort nyckeln. Så är du trygg längre fram. Men eh, vill man ha lite spelrum och lite frihet så är det en möjlighet att plocka ut dem idag. Ha de tillgängliga. Mm. Då har ni i alla fall alternativen att yep. jobba med. Härligt Jocke! Var det här Sparpodden? Eller? Det här var Sparpodden, Aha. avsnitt 258. Som alltid, superkul att ha med er, superkul att ni lyssnar och uh, vi påminner er än en gång, skjut gärna in frågor. Uh, ni lägger in mm. dem på uh, antingen då Sharewillgruppen, hashtag Sparpodden eller på Twitter. Yes. Där läser vi också hashtag Sparpodden. Uh, och sen uh, tänkte jag påminna också, vi finns ju på Spotify numera. Jag har haft ett gäng uh, bekanta som har snappat upp detta och blivit väldigt positivt överraskade. Är det så att Sparpodden är bättre på Spotify? Det låter jag vara osagt. Ja. Kanske att det är så. Ja. Det får man själv avgöra. Ja. Som alltid kul att snacka med dig också Jocke. Okay? samma. Vi ses igen nästa vecka.